Våra kroppar består mestadels av syre, väte och kol. Vatten innehåller syre och väte och utgör därför en mycket stor del av vad kroppen består av. Därför vill vi få så levande vatten som möjligt in i våra kroppar så att den kan hålla sig naturligt balanserad och självläkande som den är menad att vara. Hur kan vi få tag på detta levande vatten? I ett fåtal delar i världen förekommer det väldigt levande vatten som människor har vallfärdat till, som även kallas för mirakelvatten på grund av dess läkande egenskaper som människor har upplevt och upplever. Ett exempel av dessa källor finns i Lourdes i Frankrike och Okinawa i Japan, där japanska forskare gjorde analyser på egenskaperna av vattnet och jämförde det med vanligt vatten. En av dem är Dr. Kim Jung, som sa följande: Lourdes vattnet visade sig ha en högre koncentration av aktivt väte än vanligt vatten, vilket kan vara ansvarigt för att återställa hälsan hos celler som skadats av oxidation. Kangenvatten är en imitering av dessa källor. Kangen betyder tillbaka till källan. Det vattnet är renat, strukturerat och går igenom en elektrolysprocess. Vattnet passerar över plattorna och mineralerna i vattnet separeras i två vattenströmmar. En alkalisk och en sur. Ju mer yta på plattorna och desto mer kraft som appliceras på plattorna, ju bättre separation och desto bättre kvalitet på det joniserade vattnet. Vissa metaller är bättre elektriskt ledande än andra och vissa kan ta trycket från en elektrolysprocess, medan vissa tillverkare använder rostfritt stål eller vitt guld eftersom det är mindre kostsamma. De mer ansedda företagen använder titanium och platina. Titan används eftersom dess mycket täta metall och den leder elektricitet väldigt bra. Platina är en stor hållbar ledare av elektricitet och appliceras ovanpå titanet för att förhindra att titanet bryts ner med vatten under elektrolysen. Elektrolysprocessen skapar elektronrikt, vätgasrikt, ett högt negativt ORP och alkaliserande vatten. En ORP-mätare kollar vilken potential en vätska har att reducera oxidation, alltså minska nedbrytning. Det vill vi inte ha mycket av, så därför vill vi att mätaren ska visa negativt. Kangenvatten har visat upp till negativt 950 på ORP-mätaren. Ett glas kangenvatten motsvarar ungefär 1,5 liter blåbär i antioxidanter. Molekylärt väte är den minsta atomen vi känner till. Den kan penetrera överallt i kroppen. Det är en selektiv antioxidant, vilket innebär att kroppen inte kan få för mycket av den. När kroppen fått tillräckligt så sipprar det vi inte behöver ut naturligt. Solen består mestadels av väte, så det är som att dricka flytande ljus. Det sägs att Japan ligger 10 år fram i tiden kring forskning av vatten. Därför är vi stolta att få jobba med ett japanskt företag som har funnits sedan 1974. Japan är det land som har högst medellivslängd i världen, så det vet en hel del när det kommer till hälsa. Vårt kommunalvatten innehåller tyvärr massor av skadliga kemikalier, och vid en grundlig undersökning av det så undersökte man bara för 300 av tusentals kemikalier. Alltså är det inte så rent som vi tror. För att vattnet ska kunna nå in i cellen så behöver strukturen på vattnet ha en hexagonal form. Det betyder en sexsidig form. Vattnet från kranen har en pentagonal eller femsidig form, vilket gör att kroppen inte blir återfuktad ordentligt. Är vi inte ordentligt återfuktade så kan vi bli uttorkade. När vi är uttorkade så finns det plats för sjukdomar att frodas i kroppen.
Återfuktningen gör så att kroppen avgiftar sig själv konstant, vilket är det naturliga tillståndet. Hjärnan består av ungefär 85% vatten, så är den uttorkad så kan det leda till flera mentala sjukdomar eller obalanser. Är hjärnan uttorkad med 1% så minskar den kognitiva förmågan med 5%. Kangenmaskinen är medicinskt klassad och används på sjukhus och kliniker. En av de doktorerna som använder den är Dr. Hiromi Shinya, som är världsrankad som en av de 10 bästa doktorerna i världen. Han skapade koloskopin där man undersöker tjocktarmen. Alla hans patienter går på en 3-månaders diet med kangenvatten och vegetarisk kost. Han vägrade att behandla någon som inte ville gå på den. För 90% av alla patienter som gör det behöver ingen operation. Många av oss lever i en försurad miljö med stress, dött vatten, processerad mat, kolsyrad dryck etc. När kroppen försöker balansera upp sig så tar den från alkaliska material i kroppen såsom skelett, muskler, ligament, organ etc. Det gör att kroppen blir svagare och det blir en negativ spiral som kan leda till kronisk sjukdom. Eftersom våra kroppar är naturligt basiska så är det där vi vill vara för optimal hälsa. Och det kan vi vara genom att bland annat äta mera grönsaker, frukter och framförallt dricka levande alkaliserat vatten. Jag skulle därmed vilja tacka för mig och önska dig ett underbart, kraftfullt, meningsfullt, kärleksfullt och lyckligt liv.